Shalom shalom ቤተሰብ እግዚአብሔር አምላክ ከመጽንዕኩም Shalom Gus församling, Gus frid vare med er. ሎም ድማ ከምት ሁሉ ጊዜ ንጎንጎን መጽኩም ንዓኹም ደበርተ ሰላምኩም ደብዝሕ ጸጋ አምላክ ደብዝሕልኩም ናይ እግዚአብሔር ቃል ሒዝና መጽና ኣለና Och idag har vi kommit med dagens ord för er. Ord som ger er styrka, som förnyar er och som gör att ni klarar den här dagen. ሎም ንካፈሎ ቃል ህድእ በሉ ዝብል እዩ Och dagens ord det är var stilla. ምህዳ ኣብ ህይወት ካፍቶም ኣዝዮም ኣገደስቲ እዩ Att bli stilla är en viktig sak i livet. እንተ ደኣ ብጎይታ ምህዳ ደይተላሚድና ብዙሕ ነገር ንህይወትና ከበላሽው እዩ Om vi inte lär oss att bli stilla i Gud så kan det förstöra många saker. ምህዳ ካፍታ ሓደ ኣብ መንፈሳዊ ዕቤትና ዝርአ ነገር እዩ Att vara stilla är en av de viktiga saker som syns i vår andliga liv. ማለት ኩነታት ከሃደ ቅድሚ ኩነታት ምህዳ Att kunna vara stilla innan din omständigheter har blivit stilla. ኩነታት ምስ ሓደ ምህዳ ኩሉ ሰብ ይኽእሉ እዩ Att bli stilla när din omständigheter fått stilla, det kan alla människor göra. ኩነታት ከሃደ ቅድሚ ኩነታት ምህዳ ግን ብሱላት ሰባት ጥራሕ ይኽእሉ Men att kunna vara stilla när din omständighet inte är stilla, det är endast de mogna som kan klara av det. መጽሐፍ ቅዱስ መዝሙር ዳዊት 46:10 I Psaltaren 46, vers 11 står det: ህድእ በሉ እሞ ኣነ ኣምላኽ ምዃነይ ኣስተብህሉ ኣብ ማእከል ኣሕዛብ ልዕል ክብል ኣብ ምድሪ ድማ ልዕል ክብል እየ Så från vers 11 står det: Bli stilla och besinna att jag är Gud, upphöjd bland folken, upphöjd på jorden. ሪኢኹም ብሩኻት ህድእ በሉ እሞ ኣነ ኣምላኽ ምዃነይ ኣስተብህሉ እዩ Det står: Bli stilla och besinna att jag är Gud. ስለዚ ብኻልእ ኣዘራርባ ቀዳማይ ዘይሓድእ ሰብ ኣብ ህይወቱ እንታይ ይድጋገን ድሕሪ ኢልኩምኒ ዘይምህዳእና ንመላኽነት ኣምላኽ ከይነስተውዕሎ ይገብረና Så med andra ord det den säger är det står: Bli stilla och besinna att jag är Gud. Så när man inte är stilla, det är en sak som det händer är att man besinnar inte Guds storhet. ካልኣይ ንድምፂ ኣምላኽ ከምዘይ ንሰምዖ ይገብረና Och andra del är att det gör det svårt att kunna höra Guds röst. ሳልሳይ ንኸኣልነት ኣምላኽ ከም ንዝንጉዕ ይገብረና Och den tredje är att vi blir svaga till att kunna förstå vad Gud kan göra. እግዚአብሔር ኣምላኽ ኩነታትና ሃዲኦም ክንሃድእ ዘይኮነ ንሕና ሃዲእና ንኩነታትና ክንህድእ ይደልየና Guds vilja är att vi ska kunna vara stilla och göra vår omständighet så att det får stilla. Inte att vår omständighet ska vara stilla och sen vi blir stilla. ምኽንያቱ ካብቲ ኩነታትና ደሎ ኣባና ዘሎ ስለ ዝበልጽ Och det är för att den som är i oss är större och bättre än det som finns utanför oss. ዘይሃድኡ ሰባት ኣብ ብዙሕ ነገር እዮም ድጋገዩ De som inte lever i stillhet, de gör många misstag. ካብቲ ሓደ ኣብ ዘይሁድኣት ሰባት እንታይ ይርአ እንድሕር ኢልኩምኒ ታህዋኽ ይርአ En av de sakerna det syns i personer som inte är stilla, det är att man gör saker fort, stress. ዘይሁድኣት ሰባት ንነገራት ኣብ ዘይግዚኡን ብዘይግባእ መንገድን እዮም ዝገብርዎ Att inte leva i stillhet, det gör att du gör saker och ting när det inte är rätt tid för det. ህድኣት ዘይብሎም ሰባት ኣብ ውሳኔኦም ብጣዕሚ እዮም ድጋገዩ Människor som inte lever i stillhet, de gör många misstag i deras val, i deras beslut. ምኽንያቱ ውሳነ ኣብ ህይወት ብጣዕሚ ኢምፖርታንት እዩ Och det är för att när man tar ett beslut är viktigt i livet. ገለገለ ውሳኔ ንብዙሕ ነገር ኣብ ህይወትና ከበላሽወልና ይኽእል እዩ Och det är för att vissa beslut kan göra stor påverkan i våra liv och kan göra många misstag av det. እቲ ካልእ ዝገርመኩም ነገር ዘይሓድኡ ሰባት ንነገራት ብምልኣት ክርእይዎ ኣይክእሉን እዮም ብትክክል ክርእይዎ ኣይክእሉን እዮም Och en till sak som när man inte lever i stillhet som kan ske, det är att man inte ser helhetsbilden. ዳስዋ እዮም ነቲ ነገር ብምልኣት ክርእይዎ ስለ ዘይክእሉ ኣብ ውሳኔኦም ዝጋገዩ Och det är för att man inte kan se helheten av situationen så kan man inte ta rätta beslut, så gör de fel beslut istället. ሎሚ ብዙሕ ከህውኸኩም ዝደሊ ነገራት ኣብ ዙርያኹም ክህሉ ይኽእል እዩ Det kan finnas många saker som gör att ni stressar fram era liv just nu. ህድኡ Men var stilla, ህድኡ var stilla. መጽሐፍ ቅዱስ ዘጸአት ምዕራፍ 14 I andra Moseboken kapitel 14 ካብ ጥቕሲ 10 från vers 10. ፈርዖን ምስ ቀረበ ደቂ እስራኤል ኣዒንቶም ኣልዓሉ እነሆ ከዓ ግብፃውያን ደድሕሪኦም ገስገሱ ደቂ እስራኤል ድማ ኣዝዮም ፈርሁ ናብ እግዚአብሔር ከዓ ተማህለሉ ንሙሴ ድማ ናብ ዝበረኻ ክንመውት ዝወሰድካናስ ኣብ ግብፂ ዶ መቃብር ኣይነበረናን ካብ ግብፂ ዘውፃእካናስ ንምንታይ ዝገበርካና እቲ ኣብ ግብፂ ዝበልናካ እዚ ነገር እዚ ዶ ኣይኮነን ኣብ በረኻ ካብ እንመውት ንግብፃውያን ከነገልገል ይሕሸና እሞ ንግብፃውያን ንገዛእዮም ሕደገና ዶ ኣይበልናን በልዎ ሽዑ ሙሴ ነቶም ህዝቢ ኣይትፍርሁ ደው በሉ እቲ ምድሓን ኣምላኽ ሎም ዝገብረልኩም ረኣዩ
እዞም ሎሚ እትርእይዎም ግብፃውያን ደጊም መሊስኩም ንዘል ዓለም ኣይትርእይዎምን እግዚአብሔር ክዋግአልኩም እሞ ህድኡ በሎም ክሳብ 14. Så från vers 10 står det: När farao närmade sig lyfte Israels barn blicken och fick se egyptierna som kom tågande efter dem. Israels barn blev mycket förskräckta och ropade till Herren. Och de sade till Mose: Fanns det inga gravar i Egypten eftersom du har fört oss hit för att dö i öknen? Vad har du gjort mot oss? Varför förde du oss ut ur Egypten? Var det inte det vi sa till dig i Egypten? Vi sade: låt oss vara så att vi får tjäna egyptierna. Det hade varit bättre för oss att tjäna egyptierna än att dö här i öknen. Moses svarade folket: var inte rädda. Stanna upp och vittna den frälsning som Herren idag ska ge er. Så som ni ser egyptierna idag ska ni aldrig någonsin se dem igen. Herren ska strida för er och ni ska hålla er stilla. ህዝቢ እስራኤል ንምንታይ ዘይሃዱ? Varför var inte det israeliska folket stilla? ምክንያቱ ኣዒንቶም ኣብ ክንዲ ናብ ኣምላኾም ናብ ኩነታቶም ስለ ዘለዓሉ Och det var för att deras blick var fokuserad på deras omständighet, inte på Gud. ብዙሕ ግዜ ዘይሃድኡ ሰባት ካብ ኣምላኽ ንላዕሊ ንነገራቶም ስለ ዝርእዩ Ofta gånger personer som inte lever i stillhet, det är när de har blicken på deras omständighet och inte på Gud. ሙሴ ንባዕሉ ኣብቲ ኩነታት ምስኦም እዩ ነይሩ Mose själv var med dem i den här situationen. ነገር ግን ሙሴ ንርእሱ ሃዲኡ ንዕኦም ይህድኦም ነይሩ Men Mose var stilla och han hjälpte till att de skulle ha stilla också. እቲ ዝገርመኩም ኣብ ሙሴ ናብኦምን ዝነበረ ፍልሊ ሙሴ ንኣምላኽ እዩ ዝርኢ ነይሩ እሶም ንነገራቶም ንጸላእቶም ንኩነታቶም እዮም ዝርኢ ነይሩ Och det som är unikt i den här texten, det är att Mose fokuserade på Gud och var stilla medan människorna hade sin blick på fel sätt. ብሩኻት ኣሕዋት ይስምዑኒ እቲ ዝበለጸ ናይ ህድኣት መንገዲ ኣዒንትኩም ካብ ነገራትኩም ካብ ሽግርኩም ካብ ኩነታትኩም ኣልዒልኩም ናብ ከኣልነት ኣምላኽ መለስዎን Och den här viktiga punkten som jag vill förmedla, det är istället för att blicka på era omständigheter, blicka på Gud. ዋው ኣዒንቱ ናብ እግዚኣብሔር ዝገበረ ሰብ ሰላም ሓጎስ ህድኣት ኩሉ ግዜ ኣብ ውሽጡ ኣለዎ När en person har sin blick och fokus på Herren så lever den i glädje och i frid och i ro. እቲ ዝገርመኩም ነገር ኣምላኽ ሰማይ ክዋግአልኩም እሞ ንስኹም ግን ህዱ ኢሉ Det som är väldigt unikt är han sa: Herren ska strida för er och ni ska hålla er stilla. ብኻልእ ኣዘራርባ ምህዳእና ንጉዳይና ኣምላኽ ከም ዝሓልፎ ንገብር ዘይ ምህዳእና ድማ ንጉዳይና ንሕና ከም ንሓልፎ ይገብር Så med andra ord, när vi är stilla det gör att Herren strider för oss, men när vi inte är stilla det gör att vi behöver strida för oss själva. ንስኹም ክትዋግእዎ ዲኹም ትደልዩ ኣምላኽ ክሓልፎ Så vad är det ni vill? Vill ni strida för er själva eller vill ni att Herren ska gå före er i det? ክሳብ ንስኹም ዘይሃዳእኩም ኣምላኽ ይሓልፍን እዩ Så tills det att ni inte blir stilla så kommer inte Herren kunna gå före er. ነቲ ጉዳይ ደጊምኩም ከም ዘይትርእይዎ ገይሩ እግዚኣብሔር ከጥፍአልኩም ትደልዩ እንትኾንኩም ንኸኣልነት ኣምላኽ ኣሚንኩም ህድኡ Så om ni vill att Herren ska strida för er så att ni aldrig någonsin ska se de omständigheter ni går igenom igen, så var stilla. ከኣልነት ኣምላኽ ጸጋ ኣምላኽ ሓይሊ ኣምላኽ ድማ ትርእይኹም Då kommer ni få se Guds styrka, Guds kraft och hans nåd. ኣብቲ ዘለኹምዎ ጉዳይን ኩነታትን ሕጂ ህድኡ Så i allt det ni går igenom just nu, var stilla. ኩሉ ኣብ ትሕቲ ቁፅፅር ኣምላኽ እዩ Allt är under Guds kontroll. ሻሎም Guds frid.